Har slagit på TV4 och hamnat i sen kväll med Log. Ska veta att det är dags för nästa gäst. Ni har sett henne i små roller de senaste åren. Rapport till himlen, Silvermannen och nu senast Purs i tårar. Hon heter Vanna Rosenberg. Följde på halka? Ja, ja, man blir ju skräckslagen. Han har ett bananskal där för svårt. Ja, det är en gammal grej. Oj, oj, oj. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Det är fullständig vanna explosion nu, känns det som. Känns det så? Ja, du, alltså, du är med i tidningarna nästan varje dag och i alla tv-programmen, massa med sköna roller. Är det så att du spar på dina klipp? Alltså om det skrivs om det i någon tidning, klipper du ut det då och sätter det? Nu ska man svara ärligt, ja, och så ska man vara egoistisk också. Ja, men det gör jag. Du gör det? Ja, men jag tänker så här att om inte farmor klipper ut det, då måste jag klippa ut det åt henne. Okay. Och spara det åt henne. Det är inte därför att jag vill ha det. Lite att du vill ha det? Nej. Ja. Du, presenterar du dig som skådis numera? Om man nu, det där kan man ju grubbla på. För du har ju inte gått någon scenskola och sådär. Men du har gjort många fler filmer än kanske många som har gått scenskola. Kanske. Jag säger faktiskt det här att alla människor får vara stolta över vad de pysslar med. Så är man hotellreceptionist eller joggar, nej det säger jag inte. Nej, men att man, då får man ju säga så här, ja, jag jobbar som hotellreceptionist och därför kan jag säga att jag jobbar som skådespelerska. Okay. Men sen kan jag inte säga att jag tycker att jag har koll på allting. Nej. Men det är ju en egen liten process som pågår. Koll på yrket menar du? Ja. Teknik och sånt där. Jag menar man har ju människor man beundrar som har varit i gamet i 50 år. Så där, som... Okay. Men du kanske är bättre än dem? Du... Ja, det är jag nog. Nej, men det. Någon kan... Nej, men, jo, men vart vill komma, skäms man för att säga att man är skådis? Att det låter så pretentiöst? Nej, men det är det som du... Där satte du... Fingret på örat. Okej. Okay. Ja, men det är det som blir... Så att det blir väldigt pretentiöst, men varför skulle du... Å ena sidan och andra sidan. Umgås du med andra skådisar? Ja, lite. Som man har stött på när vi har haft inspelning och sådär. Det är lite bonus. Okej. Okay. Ja, men det blir så. Vet ni hur Vanna upptäcktes förresten? Det här, jag måste kolla om det här är sant. Men att du bodde granne med någon kostymör till Rapport i himlen. Ja. Och så behövde de snabbt rollbesätta någon glad, rund tjej som skulle sälja glass. Ja. Åh, det är perfekt, det är min granne. Ja. Det var... Gud var med där på något vis. Vad hade du tänkt att göra den våren istället? Vad hade jag tänkt göra då? Man kan inte hålla reda på dagar nästan. Nej, men vad gjorde du? Du hade slutat skolan, eller hur? Jag pluggade nog, tror jag. Ja, okej. Okay. Det gjorde jag. Jaså? Ja, det gjorde jag. Vad för något? Konsthistoria. Nej, jo. Är det sant? Ja. Okej. Okay. Fick du poäng? Klarade tentor då? Ja. Jaha. Okay. Det är nästan som jag är stoltast över. Hur många poäng konsthistoria? 29. 29 poäng. Kan du berätta en konsthistoria? Du har ju också haft en sångkarriär parallellt med det här. Du var ju med i någonting som heter Ad Astra. Var det så? Ad Astra, som släppte en hel LP faktiskt för ett år sedan. Hur har det gått med den sångkarriären? Den gick ju som på räls, skulle man kunna säga, i studion. Okej. Okay. Så att säga, innan vi kom ut och nådde den här stora publiken. Mm. Den uteblev väl kanske lite. Folk köpte inte skivan? Nej. Okay. Men... Fast det var några hits där, minns jag. Jag jobbar på radion på den tiden, vi spelade en hel del. Kan inte du sjunga lite? Jag minns det faktiskt inte. Nej, gud, det där är ju dumt att säga. Men det var väl lite ditt... Du började med sång redan på gymnasiet, var det inte så? Jag hörde att ni hade lekt lite fame-skola där på fredagarna när alla hade gått hem. Vad var det? What was that all about? What was that all about? Yeah, you know, we stod där och sjöng i trappuppgången, det ekade. Var det så? Ja. Folk gick förbi hem till liksom helgmässigt och vi var på gång, vi laddade.
Gjorde ni och satte upp egna produktioner också eller bara lallade runt på fredag eftermiddag? Nej, men vi satte upp fler produktioner. Vi gjorde en bejublad enligt oss då uppsättning av Robin Hood. Robin Hood, han som tar från de rika och ger till de fattiga. Mm. Och jag... Vad spelade du? Jag spelade en väldigt intressant människa, karaktär alltså. Okay. Broder Tuck. All right. Okej. Okay. Och sjöng också i det här, eller? Vad sjunger Broder Tuck? Broder Tuck skulle ju kanske kunna sjunga en psalm då. Uh-huh. Men eftersom vi var lite mer liksom dragiga sådär, så ville vi väl lätta upp det lite. Då valde jag en låt som heter Mr. Big Stuff. Du satte in en annan poplåt i den här? Robin, ja. Mr. Big Stuff? Min broder Tuck var lite moderniserad. Okej. Okay. Hur lät Mr. Big Stuff? Kan du inte sjunga lite? Vi ville höra lite sång. Nej, men lite grann. Ja, men lite. Visa. Hon är otroligt duktig på att sjunga. Nej, men hjälp mig nu. Jag kan inte hjälpa dig. Ska jag hjälpa dig? Ja, men... Mr. Big Stuff. Ja, mm. Mr. Big Stuff. Mm. Om jag ska göra det här, okay. I så fall, mm-hmm. Då får ni tänka på att jag kan börja som skaka. Mm-hmm. Så. Och sen så, snälla Christian, du får i så fall leva dig in i rollen som sheriffen av Nottingham. Ja, självklart. Jag är här. För annars så blir det pannkaka. Ja, okej. Okay. Ja. Jag menar inte att du ska sjunga hela numret, men lite en strof på den. Ja. Mm. Jag måste tucka till mig. Ja. Det går jag är sheriffen. Mm. Ja, du är sheriffen nu. Tänk polisiärt nu. Ja, just det. Tänk krigsvull. Mm. Den går så här. Mr. Big Stuff, tell me. Who do you think you are, Mr. Big Stuff? Yeah. You're never gonna get my love. Och nu är det lite. Now because you wear all those fancy clothes. Ja, det är det. And have a big fine car. Oh, yes, you do now. All right. Do you think I can afford to give you my love? You think you're higher than every star above. Now, Mr. Big Stuff, think about that. All right. Woo! All right. Jag är stöd. Ja, tack! Det är bra. Man hör, du får inte glömma, du får inte lämna sångkarriären. Det var som att ge sig ut rakt ut i Östersjön utan flytväst. Du har vibrato. Tack. Du är rätt mullig sådär. Mm. Och jag tycker det är häftigt, för det är inte så många som är det i skådisvängen. Nej. Har du tyckt att det har varit en belastning att du är rund? Mm. Eller att är det en boja? Eller är det en boja? Nej, eller är det... Är det en boja? Ja, det är en boja. Använder du det istället som ett vapen? Det blir ett vapen. Det är bara så här... Det är faktiskt så att det är väldigt... Det är väldigt bra, tror jag faktiskt, allvarligt, att jag har eskap på det här viset, därför att jag hade till exempel inte blivit påtänkt av min granne för rollen som Sonja, glassdrottning, om inte jag hade haft bojan. Nej. Och det tror jag är ett plus. För jag har hört, det var en kompis som, när jag sa att vi skulle ha Vanna, hon är så härlig, för att hon är så rund och häftig. Och hon som sa det var också lite rund också. Och hon ger mig självförtroende. Det är väl häftigt. Ja. Det är urhäftigt. Men är du inte rädd då för att bli så här typecastad, att du bara får bli gullig glasskioskskvinna? Gullig. Som ska vara rund. Som ska sälja massetti och sånt där. Nej. Jo, men det är klart att man får sig en liten tankeställare då och då. Men det kan ju vara också väldigt sådär personligt grubbleri. Som jag försöker att inte ägna mig åt, för att det är fjompigt, tycker jag. Okay. Det tar för mycket tid. För mycket energi? Ja, alldeles för mycket energi. Men du har ju ändå en position, så du kan ju kanske göra någonting och kämpa mot de här schablonbilderna. Mm. Men det tycker jag är verkligen viktigt i detta nu, liksom 96. Därför att jag har en liten teori om det här, okay. Som inte kommer leda någon vart, det vet jag redan nu. Mm. Men jag tänker så här,
Förra om åren, då jobbade man. Man slet bondgården, valla kossorna. Mm. Man jobbade. Mm. Man behövde inte titta ner. Har jag fått mage? Har jag det och det? Det var inte viktigt. Mm. Och man ägnade sig mycket mer åt personligheten. Okay. Men nu sitter man ner. Man bläddrar papper. Och man liksom stakar upp sitt liv på ett helt annat sätt. Och då... Vänta nu, vad är jag nu? Ja. Nej, men det är en bra teori. Ja, du är nästan hemma. Ja. Nästan hemma. Ja. Och då tycker jag att man plötsligt ägnar alldeles för mycket tid åt gymtider, hetsiga diskussioner, dietistiska råd och sånt där. Okay. Och då tror jag att man blir något sänkt som människa. Mm. Jag tror inte att vi skapade att käka brandflakes dagarna i ända. Mm. Det tror jag inte på. Mm. Jag gillar din teori. Det är tack, bra. Vi ska strax släppa iväg. Du är för rolig att ha med. Ja. Jag vill leka arga leken med dig. Har du sett det? Vet du vad det går ut på? Man tittar varandra i ögonen först som skrattar har förlorat. Jag har fortfarande inte vunnit den här leken. Jag tävlade förra veckan mot ett spädbarn. Men vi ska prova du och jag nu. Har du förstått? Jag lekte med syskonen när man var yngre. Så här. Jag vet det. Ja. Arga. Ska du säga något? Nej, jag vill andas in bara. Så. Det finns risk för att jag vinner idag. Jag känner det på mig. Ja, det värsta är att det är så. Mm. Jag har ett hemligt vapen idag också. Okej? Okay. Arja, du måste titta med mig. Åh, herregud, jag kommer nu. Arja, leken börjar nu. Nej! Ja! Jag vann! Ja, vann Anna Rosenberg! Tack! Det var en bra idé. Det var en bra idé.